Här går vallfärden till Mall of Scandinavia. Varje dag så vallfärdar säkert 100 000 människor till den stora kyrkan. Det är svårt där att försöka filma det som är bara jag. Lite filmnörd som man är så fick man reklam från SF Bio att det var stora filmdagen idag, så jag kollade om det fanns några biljetter kvar till någonting kul här. Så jag ska gå på Mission Impossible filmen sent, men ja, men innan det ska jag ta springrunda tänkte jag. Yes, det här är mitt hotellrum. Man får nästan aldrig utsikt utåt här, så att man kan lika gärna ha draperierna för. Jag är lite klaustrofobisk, så jag sover lite sämre när man inte ser ut. Men jag har en timme på mig innan filmen börjar, så att jag ska försöka springa snabbt på den här stunden. Jag måste springa rätt snabbt för jag vill visa er en sak. Shit, här finns en sån pump track. Vänta, den måste vi komma och testa någon gång. Eller vi måste testa någon gång. Lars-Patrik, visst var det vi som delar vår fascination för brutalism? Eller har jag fått fel för mig? Men jag vet att det är sämst för miljön, men all gammal brutalism borde åtminstone räddas. Det är schyssta grejer. Oh no. Shit. Det här är en så konstig grej för mig. För det såg ungefär ut så här förra gången jag kom hit och sprang också. Det är liksom typ en uppgrävd grop av en
torgplats här i Hallonbergen. Och trots att det bara är liksom en uppgrävd grop typ, så fick jag en så superstark känsla av att här har jag levt ett liv. Jag vet inte, ni som kanske börjar bli lite äldre har säkert haft den känslan, särskilt om ni flyttat runt väldigt mycket och levt väldigt många olika liv. Men jag fick en så stark känsla av att jag passerat tvärs över den här öppna ytan, om det nu var torg eller vad det nu var förut. Och jag tror att det ligger en tunnelbanestation där nere, och så ligger det förmodligen en skola eller någonting här uppe någonstans. Och när jag bodde i Stockholm så passerade jag säkert här varje dag, en vecka eller två, när jag jobbade som lärarvikarie och var typ 20 år gammal. Och så att jag har förmodligen levt ett liv, ett helt annat liv här en gång i tiden. Fast bara några veckor kanske, men när man kommer till en plats man inte har varit på 15 år eller någonting, 10 år åtminstone. Men att man bara får den känslan. Har ni fått den känslan någon gång? Eller får ni den lite då och då? Och har ni levt på samma plats hela livet, eller har ni också flyttat runt massa och haft massa olika liv? Hur många liv kan man hinna med på ett liv? Typ. Jag älskar att det är så många som har typ blått och rosa hår här i Hallonbergen. Det passar väl. Yes, det var det jag tänkte prata om mest och visa er. Typ en byggarbetsplats. Men kanske egentligen bara en känsla typ. Här var det lite bättre ljus kanske. Skulle man filma det här bara? Yes, då springer jag tillbaka. Jag sprang nästan 2 mil igår, så att det fick bli lite kortare idag. Det är rätt konstigt egentligen när man lever ett så spretigt liv som jag kanske gjort. Så det är inte så ofta man liksom springer korsa sina gamla gångvägar eller sånt. Det är verkligen en speciell känsla när man kommer hem till sitt barndomskvarter eller någonting som man inte har varit så mycket i sedan man var typ 8 år eller någonting. Det är en speciell känsla. Nu ska jag ta en snabb dusch och sen gå iväg till bion. Så ni får ha det så bra.